dörren. Alltså ni är egentligen omåttet, ni är egentligen omåttet. Lägenheten som han bor i, alltså det var som precis som han hade skitit ut från sig själv. Så jävla exakt var det. Det var slöjor och det var tavlor. Kristallkronor. Då tog Kristina ordet. Vi ska ha premiär om 2 dygn. Ja, men det är rock'n'roll. Rock'n'roll? Ja, det är det. Alltså driver ni med oss? Nej, jag har varit med förut och Nalle också. Kan vi göra så här? Jag har alltså jobbat hela dagen. Ja. Kan vi göra så här nu att vi öppnar en flaska Gula Änkan och de får ett glas Gula Änkan? Jag ska förklara för er vad premiärkvällen innebär. Ja. Jag är lika besviken som du över den här jävla pressen. Om jag anser att inte ni sköter ert jobb, så tycker jag att ni ska åka hem. Mm. Ja. Här, om 2 dygn ska det vara premiär. Hon är orolig, men jag kan inte. Orolig, jag är förbannad. Och Nalle höll på att bråka samtidigt med Jugge, för han la sig i och han bara, håll käften. Annars går jag och lägger mig. Jag går och lägger mig. Ja, men alltså, om vi, istället för Nalle pratar klart först här nu. Varsågod, förlåt. Om du inte har det tyst nu, alltså, så går jag och sover. Gör inte det, Nalle. Nej, då håller du tyst. Då berättade Nalle hela sin show och för oss. Lyssna och det börjar nu. Så här då. Jag har hållit på så väldigt länge för det här. Jag har varit sjuk för det första. Jag har varit ont i magen. Mina resväskor har kommit fel. Och jag har hållit på sedan klockan 10 på morgnarna. Och hållit på och letat och trycksat. Jag har hela dagen alltså letat efter en skräddare eller en sömmerska som kan laga den kaftanen som hänger bakom dig. För att någon trampade när jag skulle in i Berlin och sjunga. Och vad hände Wägner dem? För det första så var det så att de kan bara sy kostymer. Och det är inte vad jag är ute efter. Jag är ute efter att laga 2 kaftaner och sy upp en annan. Och det ska vara en designer som gör det. Väldigt så här jobbig procedur och det har hänt så mycket. Ja, men min show... Den går till så här då. Jag kommer att sitta på en elefant. Efter kommer Jugge i en oxkärra. Vad fan skulle du säga? Håll käften! Låt han prata till punkt. Och jag glider igenom hennes stad. Han berättar precis som han är som är. Berättar han exakt så här. Och när vi väl då är på den showen och alltihopa så kommer jag att ta tag i den här micken. Hela tiden så spelas. Jag vill ni se en stjärna. Se på oss, vill ni se en stjärna. Se på mig, ni får mycket gärna. Och så vidare, och så vidare. Hela tiden spelas det här. Och så hälsar jag alla då välkomna på svenska, engelska, franska och italienska. Och bla bla bla, och till Drop Anchor. Och så snubblar Jugge in. Och så säger, ska inte jag vara med? Och det ska vara så här som att Jugge inte vill. Jag ska ropa på honom, jag ska kalla på honom. Han ska komma krypande. Ser man Jugge då liksom i ljuset som Maria Wägner. Hej då. Och sen så blir det bara grand opening. Men vad hände? Och du då? Skämtar du dig? Är det jävla skämt? Vad är det jag håller på med? Det här är en egotrippad show för din egen del som du sätter upp, som jag hörde. Stjärnor, plymer, tangatrosor. Va? Vi då? Fy, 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 säger jag bara. Vad inbillar du dig? Ska du dö? Vet du vad de har för kultur här landet? Vad ska ni leverera den där jävla puben i 65? Vad ska ni leverera för någonting? Men vet du vad de gör med Nalle om han kommer på en elefant genom gatorna här och med dig på en oxkärra? Nej, jag vet inte det. Nej, de stenar er till döds. Det här är bara världens egotripp. Jag har inte knarkat som du faktiskt. Nej, men det är sen då. Jag har i alla fall tagit mig ur det och lever i verkligheten. Ja, men du kan lära dig att vara lite artig. Jag har varit så artig så det har du ingen aning om. Åk hem till Sverige! Och han satt där ute så här. Åk hem! Och hon var helt hysterisk. Och det blir bara värre. Vad sa han då? Ja, men han bara, du ska inte skrika. Vad ska inte skrika? Du, gå ut härifrån. Försvinn härifrån. Och sen då. Nu går jag. Så antingen så kommer ni till ett Drop Anchor ikväll. Och så talas vi vid. Ja. vill jag att vi ska komma ner. Det hade varit jättetrevligt om ni lär er vägen. Absolut. Och till dess, för att jag är en kvinna och fryser om axlarna, så lånar jag din underbara sjal. Nej, så får du tillbaks den när vi ses. Om man inte vill det. Du tar min tal. Det kommer dröja innan jag kommer ner på Drop Anchor. Det kan bli samtal. Är det för jävla skitmänniska? Ja, nej men... Det går hett till här i Goa. Nej men det här är film. Det här är en film alltså. Ja, det här är så jävla roligt. Och Jugge brusar ju. Det här är... Ja, för han vågar inte brusa upp så länge jag var kvar i rummet. Jag är så pass snäll va. Så att om ni inte lyckas så har jag mina bakkort här i fickan som jag inte får ha va. Det tvivlar inte en sekund. Nej, och det är det som är rock'n'roll va. Så jag sitter och ler här. Men samtidigt blir jag så jävla ledsen över att Nalle liksom... Fan! Shit alltså, jag klarar inte det här alltså. Ta bort det där jävla skit. Ta dem istället. Nej. Inte gråta. De skulle vara R11. Ja, precis. De kommer. Att de har fått en chans att vara här klockan 11. Men vänta. Vi hör vad de säger. De kommer inte ens komma. Nej. Jag tror inte de vågar komma. De vet exakt att nu sitter Stefan och Kristina och berättar allt detta. Och jag lovar, det finns inte en chans att de kommer. Jag hoppas att de kommer, men jag tror aldrig att de skulle komma hit. Aldrig. Inte efter det här som ni har berättat.